Tusentals hönor springer runt på E4 en mil söder om Värnamo under tisdagsmorgonen och ställer till oreda i trafiken. Hönskaoset beror på en olycka med en djurtransport som välte strax efter klockan 5 på morgonen. Vakthavande Laversson. Hej, hur går det för den här hönstransporten? Ja du, det sista jag har är att chauffören är losstagen, men jag har inte fått någon status. Han lastas i ambulans i detta nu. Kommer väl att föras till Värnamo sjukhus. Det vi har också är att det är hundratals hönor som springer lösa på platsen där. Och nu påbörjas det ett arbete. Försöker få dit en annan lastbil för att lasta de som är kvar i sina burar. Och ja, sen får vi se hur många vi lyckas fånga in. Det är inte helt enkelt kan man säga. Så det ska även beslutas ifall trafiken ska ledas om förbi den här olycksplatsen under hela bärgningsarbetet och räddningsarbetet. Hur kan man få in sådana där? Det funderar vi också på. Mm. Det är inte helt enkelt. Men är det så att det är avstängt norrgående nu? Nej, det är fortfarande bara i södergående. Problemet är ju att de här djuren kan ju naturligtvis ta sig över till norrgående också. Och då är det ju risk för ytterligare trafikolyckor ifall man väjer för hönor som plötsligt kommer springandes på vägbanan på E4-an. Så att vi får se lite grann hur vi kommer att lösa det. I olyckan klämdes chauffören fast i förarhytten och han fick föras med ambulans till lasarettet i Värnamo. Enligt de första uppgifterna ska han vara allvarligt skadad men vaken och talbar när han fördes till sjukhus.